Hallå, hallå. Det här är lite konstigt. Mitt Geometry Dash, som ni ser, har helt buggat. Alltså, min mobil är helt buggat. Det har vatten i sig. Så, ja. Den är helt klart buggat. Kolla här. Jag rör den inte ens. Nu buggar den inte längre. Det är bra det. Spela igen. Jag kollar på fel skärm. Kolla, ibland kan jag inte hoppa. Ibland kan jag inte hoppa. Vi kunde inte hoppa där. Ah, ja. Hej då.